God dag. Jaha, okej, okay. Ni filmar någonting, okej, förlåt. Tjena jobba, välkomna. Du är tillbaka. Det är sjukt kul att vara tillbaks. Sen så är det bara att se till att vara redo snart så man får börja spela också. Ja. Många säger ju att du höjer stämningen i omklädningsrummet, så nu ska du få visa oss runt. Ja, exakt. Här är ju klubben. Var man sitt lilla bås så att säga. Vem är lagets materiallirare då? Vet inte vem det kan vara. Oma kanske. Ja. Men den värsta var väl Klasen när jag spelade. Liksom. Han var ju extrem. Gav vi utdelning dock. Kan man ju, hjälpte ju laget, men nej, det var, man fick inte röra hans klubb och sådär. Så det var lite kul att göra det ibland. För att få igång han lite. Ska se vad här inne har vi som en liten bunker, kallar de väl det. Lite möten kan jag tänka mig. Och det känns som man väl kommer in här. Man vill inte vara där för det känns som att man ska få själv varje gång man går in här. Men det... Ja, sen här har vi då klassiska guldlaget. Från 96. Vem är din favorit i den här upplagan? Skuggan var väl magiskt bra. Bulan var väl här också. Myllys, legend. Det var ett bra lag det här. Många bra spelare. Holmström och Ölund och jag förstår att de vann. Här inne har vi ju våra fysio och massage och två av dem. Vår fystränare Fille och vår massör Bagan. Magiska. Så här då får man gå in, får man skriva upp sitt nummer där. Det här med åldersordning verkar ha försvunnit totalt tyvärr. Men när man var yngre då var det verkligen så, men nu har det blivit nya grejer. Man tycker ju det. Först ska jag väl börja spela innan jag får någon förtur, men sen tycker jag det. Här inne var det ett läkarrum, eller är väl läkarrum, men här fick man knappt gå in innan, men jag tycker att Bagan verkar ta över det här lite grann. Ja, och det kan han vara värd. Här har vi lite rekord, klubbrekord. Och alla möjliga olika. Tycker man ser Omarks namn lite överallt. Skuggan är där, Janne har väl mest match, Bula mest utvisningar. Du hänger inte här någonstans? Nej, lång och trogen tjänst har de inte hängt upp än. Så att... Ni är inte kört ännu? Nej, ja, det är det. Ska jag få upp 400 matcher till, det vet jag inte hur det ska gå. Här exempelvis, 4 mål i en match. Ja, den går ju. Johan Haj ser jag där. Och 3 målvaktstavlar för mig, men det är kul. Sjukt bra var han. Han la ju av här nu. Men... Sjukt underskattad hockeyspelare. Så att... Jag har också 5 assist i en match, jag vet inte. Jag skulle vilja se de assisterna om jag ska vara helt ärlig. Det är inte säkert det hade varit i dagens hockey. Men... Kan vi gå här? Här kommer vi inte ens in, men här är materialarna. Jag ser ett namn sticker ut här. Joel Lundqvist, har ni värvat honom nu när han har... Ja, precis. Ja, man behövde ha något att göra. Så att, men detta är ju som jag brukar säga, den sköna Joel är ju här. Skämt åsida. Men de heter ju samma, det har du rätt i. Men Joel, han är saknad också i SHL. Det var ju, han trodde aldrig han skulle lägga av. Jag vet inte om vi får gå in här. Jag är ju tränare och man har ju massa lines och grejer så att... Jag vet inte. Vill ni kika in här? Jag är ju tränare här och vill man inte heller vara för mycket. Var sitter Bulan då? Ja, han satt där innan. Men så här, jag har inte varit inne i år men jag tror att han sitter där. Det blir mer och mer tränare. Nu är de ju 4 och... Ja, de är väl 5 till och med målvaktstränare. Och sen har de fystränare ska... Sitter väl här någonstans också, så... Ja, de har det fint. De har fint. De satsas på de här tränarna. Det går ju mycket pengar där. Och här har vi då vår lounge-del. Där vi sitter och snackar skit. Det är kul det. Det är kul att sitta och snacka med grabbarna. Va? God dag. Ja, okej, okay. Ni filmar någonting. Moderiktiga soffor, det ser ut som Bianca Ingrosso talkshow nästan. Ja, exakt. Nej, de har inte jag varit med och inrett och jag kan väl tycka att... Nej, det blir ljust, det blir ljust. Det blir det, men det är väl modernt kanske. Förr hade vi alltid NHL highlights här på morgonen. Vi var ett gäng som var här runt 7:45, men lämnat barn och så... Går man igenom lite NHL highlights och kollar på de stora grabbarna. Det är ett långt handskrivet brev. Någon som tycker om Luleå Hockey och har skrivit
något om alla spelare. Det är jättefint ju. Kanske en påminnelse om att göra det där lilla extra för att det ska gå bra. Det är många som stöttar oss och hejar på oss. Och det ser man ju inte minst i hallen hur mycket folk det är. Det är ju helt sjukt. Hur mycket drivs du av att vinna SM-guld? Ja, men det är ju allt. Alltså det är liksom... Annars har man ju lagt av nu. Det är ju, alltså, nu får man en sista chans. Och det som jag sa, oavsett hur mycket man spelar eller hur lite man spelar eller vilken roll det må vara, det är skitsamma fullkomligt. Utan bara få vara med och få en chans till att vinna. Det är ju få förunnat i den här åldern, så är det ju liksom. Så att, det är bara att försöka göra det absolut bästa av det och sen får vi se hur långt det räcker. Du kan sitta och vara vattenlangare till Linus Omar. Absolut, se till att han får i sig vätska. Inga som helst problem. Sen är det ju så, när man väl är, vill man ju spela så mycket som möjligt, så är det ju. Men det är ju liksom inte... Man kommer i slutet efter det här året, så det är ju inte så att... Du behöver inte tänka på att du ska göra någon säsong för nästa år eller så vidare, utan det är enbart här och försöka vinna det där guldet. Niklas Olaussons last dance. Så är det. Så är det definitivt. Sen går man in här då, in i... hjärtat av det, omklädningsrummet. Här sitter grabbarna och så har mattresarna hängt upp lite tröja oftast. De brukar veta femmorna innan vi. Då ser man om man ska spela eller inte, höll jag på så här. Så att, och sen får man inte ställa klubb här som jag har gjort. Det kan kosta lite. Vi sätter dem där så. Varför får man inte det? Här inne ska det inte vara några klubbor, va? Eller i varje fall innan. Det kan nog vara lite böter, tror jag. Nej, klubben ska ju vara ute där vi visar det, men shit happens, som jag brukar säga. Vem är bötesansvarig? Vem är bötesansvarig? Pontus Sjölin, åh herregud. Han kan knappt räkna, så jag vet inte hur det ska gå. Kan fortsätta neråt här. Här brukar de hänga upp femmorna, får man gå liksom. Om man har lite dålig syn så ser man inte riktigt om man är med i laget, för här kommer... Åh, inte idag heller liksom. Här inne har vi då vårt duschrum. Kallbad brukar vara fylld med iskallt vatten och is och så vidare. Här inne i duschen. Bra dusch. Mycket bra. Brukar få lite schampo och grejer. En duscha längst där? Jag vet inte, men en avslutar alltid med iskall dusch. Så vill man inte komma in efter, kan man få sig en chock. Och här har vi då vår gigantiska bastu. Den är stor. Den är stor på riktigt den här. Kan hela laget sitta. Inte för det händer så ofta, men... Hela laget får plats åtminstone. Är det SHLs största bastu, tror du? Kanske ni vet bättre, ni som varit runt, men... Ja, vi har inte sett någon större hittills. Nej. Ja, då leder vi där i varje fall. Sen har vi de här klassiska båstoaletterna. Som är i alla ishallar jag har varit i. Flygplatser och så vidare. Jag tror att folk generellt sett inte tycker om dem. Ja, jag vet inte varför man bygger såna här faktiskt. Jag fattar ingenting. Det är inte så trevligt kanske så, men... Inte jätteprivat. Nej, exakt. Vi har ju tre andra där du kan stänga om dig. Här brukar vara lite genomgång om det är powerplay eller boxplay eller ja, vad det kan vara. Som de vill visa. När det är större grupper kanske än femmavis eller mindre än hela laget så att säga. Nu ska vi träna. Ska vi bli bättre så att... Får ni gå ut, grabbar. Tack för att ni kom, men nu är du fokus på rätt grejer. Ha det bra. Hej då.